Filmar? Hur ska jag ta en bild? Nej, jag filmar. Åh, vilka fina bröst du har också. Jag vet. Vad tycker du med dig? Men du... Ser det bra ut? Som hon är filmen i år. Elinor, vill du låna kanske? Men det är ett enkelt recept vi har. Vi våra mindre... Kan du avslöja nu sanningen? Vad ska du lägga in då liksom? Det här får absolut inte komma ut, för då är det kört för mig. Då är inte jag längre än den enkla mormodellen, vet du, med. Då kan man säga att karriären... Karriären är över. Vi ses på Wednesday.